Ja, här ser vi bilder från Linköping. Maskerade personer i ett våldsamt upplopp som sen spred sig till Norrköping där blåljuspersonal och bilar attackerats. Berit Sangana, reporter på plats i Norrköping just nu. Hur skulle du beskriva läget på plats? Har vi testat ljudet? Ja, just nu så är det väldigt lugnt här på platsen. Det är ganska lugnt ska man säga. Men det har ju varit väldigt oroligt här under kvällen. Det är inte så mycket människor ute. Det var två personer som gick förbi här nyss. Men när vi kom till platsen för en stund sedan så var det ju ett antal polisbilar här och stor polisnärvaro. Uppemot ett 30-tal poliser som stod här samlades. Mm. Och vi ser en bränd bil bakom dig. Vad kan du säga om det? Ja, nej, men vi är ju här i en av de platserna som har varit utsatta för de här bilbränderna under kvällen. Och här är då en av flera bilar som har satts i brand. Vi såg en lite längre bort här tidigare. Och det har ju varit oroligt här under kvällen. Räddningstjänsten har berättat för oss tidigare att man har fått skjutits raketer mot räddningstjänstpersonal, har varit maskerade personer på olika platser som har gått till angrepp och satt bilar i brand här på olika platser i Norrköping. Mm. Vad vet man än så länge om de här personerna? Just nu vet vi inte så mycket om vad det här är för personer, vad som ligger bakom eller vad det är. Men vi vet ju att det har varit våldsamt i Norrköping här under kvällen. Och tidigare idag så var tanken att det skulle hållas en manifestation där den danske Rasmus Paludan, högerextrem politiker, som hade planerat att bränna Koranen här i Norrköping. Men det hade han då fått tillstånd för att göra, men sen drogs det tillståndet tillbaka. Och efter det så uppstod de här upploppen här i Norrköping, och även i Linköping har vi sett liknande scener här under kvällen och under dagen. Mm. Du sa det, du har pratat med räddningspersonal. Har du hunnit höra någon annan om det som inträffat i Norrköping, boende i området till exempel? Just nu har vi inte hunnit prata med några just nu. Vi kom ganska nyligen till platsen. Och när man går runt här, det är väldigt sent på kvällen ska sägas. Men det är väldigt lugnt här just nu. Och man tänker att det kanske skulle vara människor ute med anledning av vad som har hänt. Men just nu är det väldigt lugnt. Det är mycket poliser som kör runt här på platsen. Och det är väl inte så konstigt med tanke på kvällens händelser. Mm. Så det är en hög polisnärvaro som vi får se här, och de har själva sagt att de kommer ha en hög polisnärvaro. Mm. Vad händer nu då härnäst? Ja, nu händer inte så mycket. Vi får väl se hur det utvecklas här under kvällen, men det har varit bränder på olika ställen. Det har kommit in rapport om att polisen inte har kunnat, eller att räddningstjänsten inte har kunnat arbeta, och att man då har behövt lämna, man har inte kommit åt liksom de platser man har behövt släcka till exempel, i alla fall här i Norrköping. Sen har det varit oroliga scener vi har sett från Linköping där människor har gått till attack mot polisen. Man har stått och hoppat och trampat på polisbilar, och polisen har till slut behövt lämna området. Man har inte kunnat göra sitt jobb. Polisen har själva berättat att personer på platsen har tagit sig in i polisbilar och tagit utrustning. Men man ska inte ha tagit med sig vapen då. Mm. Berit Sangana direkt från Norrköping. Tack för att du är med oss och rapporterar direkt från platsen. Det har alltså varit ett våldsamt upplopp får vi ändå säga under kvällen. Allting startade då i Linköping och både blåljuspersonal och bilar har attackerats, så som vi ser här på bilderna då också personer, maskerade personer som slår sönder fönsterrutor med vad det ser ut som stenar och liknande. Vi fortsätter att rapportera om detta och mer från Norrköping. Vi sätter punkt för den här sändningen nu och tackar för att ni tittat.